Hej på er! Jag tänkte ta och eh, lite snabbt bara visa hur ni gör för att eh, boka en handledningstid i kursen. Det är ju bra med handledningstid för då kan man snacka om eh, saker man har stött på eller eh, sådär va. Så hur gör vi för att boka in en handledningstid tänkte vi skulle ta och eh, kika på. Ni eh, börjar med att eh, komma in på kurssidan till den kursen som ni eh, vill ha handledning i och därefter trycker ni på kalender ut i listan där. Ni ser vilken dag som är idag för det är den som har en liten gråish bakgrund här. Jag skulle vilja ha lite handledning i den här spelutvecklingskursen så jag klickar på knappen hitta möte. Kommer upp en liten lista där jag väljer vilken kurs som jag vill ha handledning i och trycker på ok knappen. Nu ser jag här att det finns handledningstider i morgon klockan 9, 9.20, 9.40 9 och så vidare. De här handledningstiderna är slottade i 20 minuters slottar. Kan vara bra att veta. Två stycken personer på varje slott kan man boka in sig också. Låt oss säga att 9.20 imorgon passar bra för mig. Då trycker jag på den och får upp en ruta. Här noterar jag länken till var handledningen kommer att vara. Jag kan säga som så att det är samma handledningsrum alla gånger vi har kursen. Under kommentarer skriver jag gärna in en liten text om vad det är väl för någonting som jag vill ha hjälp med så ger ni den arma läraren en liten chans att kunna förbereda någonting också. Ta reda på vad eventuellt svaret kan vara eller ja, man vet helt enkelt om vad ni är för någonting som ni undrar om. Så fyll gärna i en liten kommentar om vad det är för någonting ni vill ha handledning i. Och sen trycker ni på reservera knappen och då har ni bokat ett möte. Sen kan vi stänga det där. Så på det sättet gör vi för att boka en handledningstid i kursen och handledning är ett extremt bra sätt att bolla lite idéer eller kolla så att man är på rätt spår och så vidare. Man kan till och med ställa lite övriga frågor också så handledningstid är jättebra grejer att boka. Det var bara det jag ville visa så tack för mig. Hej på er!